Hey, Prodigoepa, hier weer YouTuber. Och, idag tänkte jag bara säga att jag är ganska glad faktiskt att jag har börjat få många prenumeranter fortfarande. 185 prenumeranter. Så det är det jag tänkte berätta. Och förlåt att jag inte har gjort mer videos med mig själv. Jag har mest gjort screen recorder just nu, men nu har jag äntligen gjort en till video med mig när jag visar mig själv när jag pratar och så. Men i alla fall, annars, då ses vi i en annan video. Glöm inte att likea den här videon och prenumerera på min kanal. Och skriva en comment i botten. Ses vi i en annan video. Ha det trevligt. Hej då!